Max bara. Du bara pratar. Säg något. Ja, vi har pratat en lång stund. Hör ska du? Inget ljud. Ja, vi gör om det så. Vi ska prata nu. Ja, hör ska du? Inget ljud. Nu är ju. Bra. Du kan ju börja dra ihop folk, eller? Ja, det är lika bra att vi kör på. Folk har mycket att göra idag. Jag har ingen omläst, men jag lyssnar också på ljudet och ser vad jag tycker. Har vi rätt ut? Du är väl dykexpert nu också, antar jag. Ja, första gången så var vi sökt. Åh, vad de sågade bara dykare. Det var så elaka mot dem. Så jag bara, jaha, men den är väl rak och hänger ner. Så det finns inget mer att tycka. Ja, ja, ja. Ja. Man ska trycka någonstans. Ja, men man är där precis och så går ner och så kommer nästa nivå. Men nu är en som utgrå så vi får köra med det. Ja, ja. Hur man säger det där mot den tror jag. Det tycker jag. Lyssna nu ska vi se. Då tror man bara på honom eller inbjuder honom. God morgon. Det är bara en inbjuder. Ska jag prata högre? Är det lagom? Bra. Välkomna hit till det här frukostseminariet och välkomna också till er som är på webben. Det finns plats ganska nära här för er som sitter bakom en pelare. Så ni säkert ser bilderna. Det här frukostmötet är ett samarrangemang ihop med energirådgivarna. Så det är vi på Bengt Dahlgren och energirådgivarna som ordnar ihop. Energirådgivarna är en intresseorganisation som vill hjälpa hushåll och företag att vara mer hållbara inom energiområdet. Och vi lobbar för energieffektivisering. Vi vill dela och sprida kunskap och vi vill arbeta för att politiker ska jobba också mer för energieffektivisering genom att svara till exempel på remisser. Om man vill bli medlem så är man med och stöttar det här arbetet för ett mer energieffektivt samhälle. Och om man vill bli medlem så finns det information på vår hemsida om hur man blir det. Vi har olika aktiviteter, vi har kongresser, vi har såna här webbinarier, frukostseminarier, vi har studiebesök, vi är med i debatter och vi lobbar och samarbetar med andra organisationer. Och sen har vi också årligen en enkät med lönestatistik för de kommunala klimat- och energirådgivarna. Men nog om energirådgivarna. Jag lämnar över till min kollega Max som ska berätta om solskydd. Tack så mycket. Roligt att se så många här. Vi ska prata om solskydd idag. En timma har jag fått till mitt förfogande. Jag är konsult inom inneklimat framför allt. Jobbar med fasadoptimering, VVS-frågor och har gjort det här i ungefär 20 år. Konsult på Bengt Dahlgren. Jag undervisar på Chalmers i alla fall delar av året. Och jag är delaktig i att utveckla verktyg och metoder för att analysera och utvärdera solskydd tillsammans med Solskyddsförbundet. Idag så tänkte jag prata om följande. Det är en brokig samling människor vi har här idag. Vi har arkitekter, vi har energirådgivare, vi har byggare, vi har entreprenörer. Vi har de flesta aktörer inom byggbranschen. Så jag kommer vara ganska bred idag.
Börja med lite om funktioner och egenskaper för solskydd. Varför har vi det? Vad är det för något? Olika typer, hur ser de ut? Vad är det för något? För- och nackdelar. Hur man väljer solskydd. Vad är metoder? Vad ska man utgå ifrån? Lite om styrning, motoriserade solskydd. Lite lösa tankar på slutet, saker som är tänkt, man bör tänka på som ofta blir fel eller i alla fall händer att det blir fel. Och sen, om vi får tid över, så tänkte jag visa några projekt också. Generellt så har jag stulit bilder från allt och alla. Många av er är här, jag ber om ursäkt om ni tar illa vidare. Men är det någon bild som ni känner att det där såg väldigt spännande ut, så är risken överhängande att någon ansvarig finns här i publiken och kan svara mer på dem, inte jag kan. Kan jag börja, varför har vi solskydd? Eller vad är ett solskydd överhuvudtaget? Ja, att veta vad det är inte helt självklart, därför att många har olika åsikt kring det här. Men idag så kommer det mest handla om inneklimat. Det är en stor bit när jag pratar solskydd. Det är alltså en del av byggnaden som gör någonting aktivt för att påverka inneklimatet. Och i och med att vi påverkar inneklimatet, temperaturer, solinstrålning, så påverkar vi också kylbehov och energianvändningen i byggnaden. Och avsevärt. Pratar även effekter naturligtvis. Den andra delen är bländskydd. Och några av solskydden har båda egenskaperna och några fokuserar på den ena. Men det är inte så att den ena aspekten är viktigare än den andra. Det här är de absolut viktigaste. Båda är otroligt viktiga. Sen får man väl säga så att man kan ha massa andra egenskaper. Ljud och säkerhet och insyn och sådana. Men det tänkte jag inte prata om idag. Sen finns det myndighetskrav. Det finns ett myndighetskrav på att i princip alla arbetsplatser ska ha solskydd enligt AFSA:na. Och i princip skulle man kunna säga att det är också ett krav för nyproducerade byggnader, i och med att man ska minimera energianvändningen. Det är också ett BBR-krav. Och sen tycker jag att solskydd kan tillföra väldigt mycket till en byggnad och att de är snygga, men det är en smaksak. Sen så finns det egentligen inga bra alternativ. Det finns i dagsläget ingen annan produkt än ett solskydd som löser de här egenskaperna som jag sa förut. Visst, man kan ha ett solskyddsglas, men då löser man inte bländningen. Man kan ha minskade fönster, samma sak, problematiken. Elektrokromatiska glas börjar komma, och jag ser på sikt att de skulle kunna ersätta delar av solskydden. Men med tanke på de exempel vi har runt om i landet, de är inte så många, så är vi ju inte där idag i alla fall. Om man frågar människor i bostäder, varför använder man solskydd? Det är lite kul. Ja, ljus, det tycker de flesta, 46% tycker att det har med ljus att göra, och det var ju skönt. För det tycker jag också. Blommor, 31%. Ja, det tänker jag inte prata om idag alls. Värmereglering är bara 12%, så det är lite sorgligt med tanke på hur mycket solskydden kan göra på värmen. Och insyn, ja, det ska vi inte prata om alls idag, men 10%, jag tror att det är lite. Jag tror att det är själva verket att människor, det är fler i bostäder som använder dem på grund av insyn. Jag tror inte vi hade suttit här idag om det inte hade varit för miljöbyggnad och miljömärkningssystemen. Det är framförallt miljöbyggnad som har lyft fokus på solskydd de sista 5 åren. Om man vill miljömärka sin byggnad enligt miljöbyggnad, så skulle jag säga att det är nödvändigt att ha solskydd, rörliga solskydd på något sätt. Invändiga, utvändiga, men integrerade, men på något sätt måste man ha solskydd. Det går väl teoretiskt att undvika det, men det är otroligt komplicerat. Och även om man använder LEED och BREEAM så premierar solskydd ganska ordentligt. Om vi pratar miljöbyggnad, så det är det här solvärmelasttalet. Det är själva pudelkärnan i allting. Hur många watt sol kommer maximalt in per kvadratmeter golvyta? Och vill man ha guld, ja, då är det för en bostad 18 watt, och det är inte mycket. Med tanke på att det kanske är en sån där 500-800 watt sol per kvadratmeter utsida glas. Så det är en ordentlig reduktion. Och samma sak lokaler, ja, 32 watt. Det är ett effektivt solskydd vi pratar om. För att nå de högsta nivåerna, men även för att klara den lägsta nivån, brons, så krävs det effektiva solskydd. Så vi har i princip 2 aspekter. Vi har solvärme och vi har bländning. Så jag tänkte jag skulle prata lite om dem i tur och ordning. Och om det är något som jag vill att ni har med er efter den här timman, så är det den här bilden. Om ni förstår den här, som är tämligen enkel, så tror jag att då blir i alla fall allting mycket lättare
För det är här jag får flest frågor. Ljus, vi pratar våglängder. Visst, det är partiklar också. Men idag ska vi se sol som våglängder. Och om vi tittar på energiinnehållet i sol så är hälften synligt. Det är den som jag markerat lite gul-orange där på bilden. Och hälften av energimängden ligger i icke-synliga våglängder, ultraviolett, infrarött. Och det är det här som tillsammans med att hur sol absorberas i glas som är det kanske besvärliga. För vad man skulle kunna göra och vad man faktiskt gör i moderna glas, det är att man reducerar allt det icke-synliga ljuset i så kallade lågemissiva beläggningar, energisparbeläggningar, solskyddsbeläggningar. Det är alltså tunna silver och olika metallbeläggningar som ligger i glas. Så i princip halva energiinnehållet kan reduceras i ett modernt glas utan att man påverkar det synliga ljuset. Och det här är ju alldeles fantastiskt. Visst, det är lite skrämmande också, men det är här i alla fall en av aspekterna. Så om man tittar på det första exemplet här till vänster, det här är bara ett glas, så ser vi att utsida glas så har vi ungefär hälften synligt och hälften icke-synligt ljus. Och den andel synligt ljus som kommer in i procent, det kallas för ljustransmittans. Och det är ju tämligen enkelt. Hur stor del av ljuset, det synliga ljuset, som kommer in som man ser av det som träffar glasets utsida. Så är det en ljustransmittans på 90%, ja då kommer 90% av ljuset, det synliga ljuset, in. Men ni har säkert hört talas om någonting som heter G-värde också, eller solfaktor. Och det är det som beskriver energiegenskaperna för glaset. För en del av det synliga ljuset absorberas i glaset. Och framförallt det icke-synliga ljuset absorberas och reflekteras. Det som absorberas värmer glaset och kommer senare in med hjälp av långvågestrålningsutbyte, alltså många tusen nanometer, och konvektion. Och om vi tar den totala mängden värme som kommer in i förhållande till den totala mängden värme som träffar, eller solenergi som träffar utsida glas, då kallas det för G-värde. Det är alltså man tar även hänsyn till det icke-synliga ljuset och den värmeinstrålning som kommer in. Så det är egentligen de här två sakerna man behöver hålla ordning på. Ljustransmittansen och G-värdet. Om vi då fört på vi tar ett solskydd. Vi tar en väv. Vi låtsas att vi tar den här väven. Och så hänger vi den på utsidan av glaset. Den högraste bilden där. Vad som händer då är att merparten av den värmen som absorberas och reflekteras försvinner redan ut, därför att det är på utsidan. Och alltså får vi ljustransmittansen, den reduceras ungefär med hur transparent väven är. Medan G-värdet, solenergin, påverkas av var väven hänger. Hänger istället väven på insidan så kommer det lika mycket synligt ljus genom, ungefär. Men vi har betydligt svårare att bli av med värmen eftersom vi redan har den på insida glaset. Så det är samma produkter, samma väv, ger ungefär samma ljustransmittans men olika G-värde beroende på hur solskyddet är placerat. Inget konstigt, ganska enkelt. Då kan ni ljustransmittans och, eller egentligen kan ni gå hem nu, men vi kan visa ett par saker till. Så allmänt om G-värden. Hur mycket strålning som värmer rummet mäts i procent, så ett högt G-värde, då är det ett litet solskydd, liten reduktion, ett lågt G-värde, stor reduktion. Kallas kärtbarn, många namn, G-värde kallas för solfaktor, total solinstrålning, solinstrålningskoefficient, SF, och är man i USA så kallas det för SHGC, solar heat gain koefficient. Som jag visade förut så kan man aldrig ange G-värdet eller solskyddsegenskapen för produkten. Ni kan inte gå och köpa, jag vill ha ett G-värde 0,4 tack. Det går inte. Ni måste veta hur produkten hänger ihop med glaset. Vad är det för typ av glas? Man måste alltid ange solskydd tillsammans med glas. Och det är naturligtvis lite besvärligt jämfört med andra produkter. Och då kallar man den totala egenskapen. Glas och solskydd kallas för G-total eller G-system. Det är lite olika.
Sen ska man komma ihåg att det G-värde som anges, det är vinkelrätt mot produkten. Vilket aldrig är fallet, utan vi har ju alltid en solvinkel i Sverige. Vilket innebär att G-värdet inte är konstant. Det är bara ett referensvärde för laboratoriemätningar. Men det varierar ordentligt över år. Särskilt solhöjdsberoende produkter som markiser och markisoletter. Det är en otrolig variation över dygnet och året. Så att det är bara ett referensvärde, G-värdet. Och det är samma sak med U-värde och alla såna här egenskaper. Det är ett referensvärde, de ändras ju hela tiden. Ljustransmittansen däremot, den är ju lättare, det är alltså det synliga. Den är ganska oberoende av glaset. Det har ingen större betydelse om man hänger den här på insida eller utsida. Och är otroligt viktig just med utblick, bländning. Jag ska prata en hel del om de här delarna senare. En aspekt man kanske glömmer är att solskydd kan isolera. Det är en jättespännande egenskap. Om vi har även moderna välisolerade glas påverkas av en sån här väv. Eller ett fasadpersien eller vad som helst. Storleksordningen upp till 10% kan vi isolera, alltså förbättra U-värdet. Tämligen enkla att hantera på insidan, integrerat. Utvändiga däremot är ganska komplicerat med tanke på att det är mycket kring geometri och vind och sådana aspekter som är svåra att hantera. Också kondens. Många moderna glas, eller alla moderna glas, ger ju att man får kondens på utsidan, speciellt på hösten. Någonting man kan undvika med hjälp av att ha nere solskydd på kvällar och nätter. Och de bygger på, vi ska prata mycket om det här, men det är inte det att solskydden är tjocka och lurviga som det är någon slags madrasser eller något man får ner, utan det är att många gånger så har de någon sån aluminiserad baksida. Så det är mer som en rymddräkt eller termos. Att man jobbar med emissiviteten, hur de långvågiga strålningen reflekteras och inte. Så att det handlar inte om tjocka saker. Bländning då? Ja, nu är det energirådgivare vi pratar om, men jag tror att bländning är minst lika viktigt för när man hanterar solskydd. Och tyvärr är någonting som man kanske glömmer när man pratar energiaspekter. Och då är det ju, ja, det kommer bli mycket arbetsplatser idag, men det är naturligtvis också bostäder. Och vad handlar det om? Ja, det handlar om mängden ljus, det vill säga luminans, illuminansnivåer och kontraster. Det är jobbigt med stora mängder ljus och det är jobbigt med stora kontraster. Fönster, mörka partier. Och det är det vi måste lösa. Så vi måste få ner nivån och vi måste få ner kontrasterna för att få bra arbetsmiljö. Det här är ett exempel. Förhoppningsvis så ser ni inte vad det är för ett hus. Det är alldeles nytt kontor i Göteborg. Det till vänster var mitt första besök. Ser ni något spännande? Det är en liten och dålig bild. Här har man hängt upp, jag vet inte vad det är, något presentpapper eller något. Det var väl från någon blomma och det där är en handduk, tror jag. Och det är klart, man kan strunta i solskydd. Men människor löser det alltid. Jag har ett otal exempel där vi har inte kunnat använda arbetsplatsen och människor löser det. Samma sak student, hemma blir jätteslät, fin glasad fasad och så hänger det tecken och kuddar och allting efter en vecka. Folk tejpar upp ritningar och har paraplyer, man vet inte allt vad de gör. För att man kan inte använda ytorna utan. Så där såg det ut på mitt andra besök, då hade de satt upp solskydden. Tog ett par veckor bara så var de uppe. Det roliga är att det numera går att förutsäga bländning ganska väl. Visst, det finns begränsningar att komma till dem. Men det här är ett rum där man i princip visar hela året. Man har årstid på den axeln och klockslag. Och varje röd prick är när man har problem med bländning. Och det här är en simulering som vi har gjort. Och den stämmer förvånansvärt väl med verkliga mätningar. Men visst, det finns svårigheter. Små objekt, vi kan ta det här huset som exempel. Mässan, hotellen. Par kilometer norr om här hade vi problem med bländning. Vi fick reflexer i den glasfasaden. Så att vi var tvungna att sätta upp bländskydd mot norr. Och vem kunde tänka på de husen då som ligger hur långt som helst där borta. Och det är bara kort tid under året. Alltså, det kan ju vara reflexer i en byggnad bara under några timmar. Som är i princip hopplösa att förutsäga. Detaljer. Till exempel mötet här mellan en profil och ett bländskydd.
Just det här är ett uselt exempel, det är därför jag valde. Man har försökt använda mörkläggningsgardiner som bländskydd och ni ser att visst, man har fått ner nivåerna, men man har skapat enorma kontraster istället, vilket skapar problem. Sen så är det ju naturligtvis svårt i moderna hus, mycket kontor, öppna arbetsplatser. Hur sitter människor? Var sitter de? Det vet man ju oftast inte när man planerar huset, utan det måste vara flexibelt så att det går att anpassa. Och det är också en väldigt stor variation. Ett fönster påverkar ju många arbetsplatser olika. Det här är inte vårt hus, vill jag säga. Det ser ut som vårt hus. Det är inte vårt hus, det är grannhuset. Det här är ett solskydd. Det är viktigt att komma ihåg. Det här är uttaget därför man skulle reducera ungefär 80% av solinstrålningen. Det är alltså ett G-värde. Och då tyckte arkitekten att det kunde vara snyggt med lite olika variation här. Vi har svarta, vi har gråa och så har vi nästan vita vävar. Och de har i princip samma G-värde. De har samma solskyddsförmåga allihopa. Vad man inte tänkte på, vi tänkte på, jag var inblandad, det var att man skulle sitta innanför den här fasaden. Och här är en bild på det, ni ser knappt, men det vita, ni ser där till vänster, det är det vita solskyddet inifrån sett. Och till höger så är det det mörka. Och det går i princip inte att sitta här, därför man blir så bländad från det vänstra, så man är tvungen att komplettera med invändiga dessutom. Hade man istället haft det i högra, eller det mörkare, så hade man kunnat använda det som bländskydd också. Och det här som börjar bli svårt, att solskydd och bländskydd är inte samma sak. Även om man kan klara den ena aspekten så klarar man inte allt per automatik den andra. Jag tänkte visa lite olika solskydd. Det finns hur mycket varianter som helst, jag kommer inte visa alla, men några vanliga exempel. Fasta solskydd var väl ganska populärt i Sverige under lång tid. De har sina egenskaper mot söder med högt stående sol, fungerar ganska bra. Kostnadseffektiva, de är inte flexibla, de går att få motoriserade, men fasta solskydd har många begränsningar. Och i princip, ja, jag skulle säga man kan ju inte använda dem för att klara miljöbyggnad och liknande, men visst, det finns applikationer där de fungerar. En lite kul grej som vi har gjort, det är så här att man optimerar solskydden utifrån precis byggnaden. Vad man gör är att man lägger ut någon sån här beräkningsnät, en gånger en decimeter, och så ser man varje del av solskyddet, hur stor nytta har det på temperatur eller energi. Och sen kan man då, jag tror aldrig något har byggt så här, men vi har gjort ett par projekt på Chalmers där vi optimerar solskydden precis efter byggnaden. Och sen så gäller det att hitta någon som vill bygga ett sånt här. Det ser lite knäppt ut, men metodiken är, alla de här är ju inte lika användbara. De har ju olika nytta och då kan man visualisera det med den här metoden. Markisoletter är väl en spännande produkt. Det är väl en typ av markis kan man väl säga. Det vill säga att det är en väv som kombinerat täcker glaset och sedan har den en arm som man får en vinkel på det. Hyfsat vindstabil. Den är solhöjdsberoende men fungerar jämfört med markiser för ganska höga fönster. Finns tillfällen när det kan vara en bra produkt. Fasadpersienner, det är ju det vi har på det här huset till exempel. Finns av olika typ. Där längst upp till höger ser ni profilen på ett vindstabil persienn. Klarar upp mot över 20 meter per sekund beroende lite på storlek. Det här är inget bländskydd ska jag säga, utan det här är i huvudsak ett solskydd. Ska man använda det som bländskydd så blir det väldigt instängt. Man ser inte mycket ut i alla fall när solen står lågt. Men visst, de går ju att använda till det och väldigt effektiva. Vertikalmarkiser av olika slag. Det här är väl den produkten som jag använder mycket i framförallt kontorsmiljöer. Det vill säga en väv som täcker glaset, går upp och ner. Vad man kan säga att det finns en variant som heter Zip Screen som tål otroliga vindlaster. Mycket trevlig sak. Men visst, det här är inte heller något bländskydd skulle jag säga, men inte fullgott i alla fall. Sen finns det mer och mer blir det invändiga textilier av olika slag. Det finns plissé-gardiner
så här duettliknande, det vill säga att den har en tredimensionell effekt som till och med kan isolera. Lamellgardiner, jag skulle säga att det vanligaste i min värld i alla fall, så är det olika typer av rullgardiner. Invändiga persienner, även mellanliggande persienner har ju varit jättepopulärt i det här landet. Ja, bra produkter. Jättesvåra att räkna på. Nu kan jag inte ana hur mycket underliga saker det händer fysikaliskt i en sån här med sol som studsar omkring och värme. Och lite luriga vad det gäller bländning. Det blir lätt kontraster i dem. Men det finns till exempel perforerade produkter där man kan lätta upp det där lite grann. Har ni frågor så ställ dem. Ja, det kan komma frågor via nätet också. Men vi har nog tid för frågor, det är inga problem. Eller så tar vi det efteråt. Sen så finns det ju, man kan ju vara jättekreativ vad det gäller solskydd. Det här är ett av mina favorithus, det är till vänster till, i Tyskland om jag minns rätt. Det viker ihop sig. Så det kan täcka hela fasaden och sen kan det vika ihop sig och bli en horisontell skärm när den är i uppvikt läge och står rätt ut. Det är ju fint som helst. Jag tror inte man ska ha den där tillsammans med snö och is. Men, eller att man integrerar solceller i dem. Det kan ju vara intressant. Det pågår ett projekt på Chalmers ihop med SP där och kring det. Men här kan man göra jättespännande saker. Jag ska visa några exempel på slutet. Att välja solskydd, det var en ganska lång lista som jag hade där. Vilket är bra, vad ska man ha? Här är en tabell så ni vet hur ni ska göra. Nej, det är klart man inte kan förenkla så lätt. Men i alla fall lite grovt så här. Markiser med krisoletter. Ja, varierande solskydd beroende på väderstreck och hur man använder dem. Inte särskilt bra bländskydd och tål inte så mycket vind. De här zipscreens, jättebra solskydd, inte så bra bländskydd. De sitter på utsidan och det innebär ju att det är ett underhåll. Man får vara försiktig med väder och vind. Samma sak för fasadpersienner. Även om de ger bättre bländskydd. Mellanglaspersienner. Ja, kanske inte så bra solskydd. Man har ju ändå fått in solen en bit. Men bra bländskydd. Sen finns ju de här, jag tar inte upp det mycket idag, men det är ju en ganska populär produkt. Det vill säga att man har någon form av dubbelskalsfasad. Vi har ju ett antal sådana exempel här i Göteborg på det. Att man har två fasader och så lägger man solskyddet mitt emellan. Och så ventilerar man bort värmen. Så det blir i princip ett utvändigt solskydd fast där man får bort värmen. Så man får lite det bästa av världar. Det är en ganska dyr lösning. Rullgardiner. Ja, inte så bra solskydd kanske, men väldigt bra bländskydd. Och det är ju väldigt lite underhåll. Och samma sak med persienner. Så att, lite nyckeltal, sådär. Utifrån... Jag en fråga. Ja. På den listan där. Ja. Solskyddsfilm, har du ja. Inte nämnt alls? Nej. Finns det en annan utveckling? Ja. Solskyddsfilm, skulle jag säga, är främst användbart där man inte kan använda något annat. Stena använder det på sina båtar till exempel. Man kan inte sätta ett utvändigt solskydd på en stena båt. Det blir konstigt. Vi har ett exempel här i Krogslätt. Det var att vi inte fick påverka fasaden på grund av kulturskyddet. Det är sådana här kulmärkta fastigheter. Det är dyrt. Det är jättedyrt att sätta solfilm. Det kostar minst lika mycket som att sätta solskydd. Men framförallt så sitter det där hela tiden. Du kan aldrig få bort det. Det är hela året. Det vill säga, du tar ju dagsljus. Så jag säger att produktens solskyddsfilm blir identisk som ett väldigt effektivt, modernt solskyddsglas. De har ungefär samma egenskaper. Men det beror lite på vad man sätter dem. Oftast vill man ju sätta dem mellan glasen för att de ska vara skyddade. Men många gånger så går inte det utan de hamnar på insidan och då har man ändå fått in värmen. Utsidan kräver att man laminerar glasen. Vilket är extremt komplicerat och dyrt. Så att jag har använt filmer kanske i totalt 10 projekt genom alla år där det har varit det bästa alternativet. Men annars ska jag säga att solskydd är ett bättre alternativ. Någon form av rörligt i princip. Bättre prestandamässigt? Ja, alltså du kan ju inte använda solfilmen som ett bländskydd. Och du kan inte ta bort särskilt mycket sol. Du kan ta bort ungefär hälften om det är ett icke-belagt glas. För sen börjar det bli så mörkt glaset så folk tycker inte om det.
Så att det blir ett motsvarande ett modernt energisparglas eller solskyddsglas i den här. Man kompletterar med ett invändigt på något sätt. Ja, precis. Sen har de ju lite andra aspekter, till exempel att de bättrar på UV-värde och sådant. Men det gör ju också en vanlig beläggning på ett glas. Så att det finns fall, ja, men jag skulle säga att det är ovanligt att man använder dem. Men på rätt ställe, absolut. Och det roliga med dem är ju att de har blivit så himla bra jämfört med de gamla fula man såg på bilar som krullade ihop sig och såg lite bronsaktiga ut. Så de moderna ser man ju överhuvudtaget inte. De är ungefär som en solskyddsbeläggning. Jag är övertygad om att de kommer gå ner i pris också i framtiden. Att välja solskydd, ja. Horisontella solskydd, skärmar, markis och markusoletter, det sa jag bäst åt söder. Vertikala solskydd, det vill säga det som går ner och täcker glaset. Vertikal markis till persienner, de fungerar i alla väderstreck. Väster, öster, söder, inga problem. Åt norr ska jag säga att det är ytterst sällsynt att vi behöver solskydd mot norr. Jag har nog aldrig varit med om det. Däremot bländskydd mot norr. Speciellt om man har reflexer i omgivningen. Vita hus, hav, den typen. Vertikala fasta skärmar. Arkitekter har jag märkt de sista åren. De älskar vertikalitet, att det ska gå vertikalt. Ganska, nej, det är inte bra för solskydd. Man får alltid komplettera dem med någonting annat. Därför att när solen ligger mitt på fasaden så täcker de ju inte. Även om de ger ganska bra effekt i medelvärde. Men när det verkligen behövs så behöver de kompletteras. Lite nyckeltal för vad pratar vi om. Ett utvändigt, jag har skrivit här att man kan få en reduktion på ungefär 85%. Det vill säga G-värde på 0,15. Det går naturligtvis att reducera all sol. Men vanligtvis så vill vi inte det, utan man lägger sig på någonstans kring 15%, 18% för att få en genomsiktlighet, för att få en kommunikation med omgivningen. Mellanliggande solskydd, ja, någonstans 50-85% beroende på det. Och de 85%, då krävs det att man ventilerar dem på något sätt. Medan de mellanliggande, det är alltså någon form av mellanliggande persien. Men någonstans 50% reduktion. Och sen invändiga, historiskt sett ska jag säga någonstans mellan 20-35%, men vad som har hänt bara de sista året är att, ni minns de här våglängderna som jag pratade om i början, det är att glasen har blivit otroligt, har otrolig reduktion i de icke-synliga våglängderna. Och de invändiga produkterna, framförallt de här metalliserade produkterna, jag tänkte, ni kan ju få se på dem hur de ser ut. Jag delar ut några buntar här, jag vet inte ens vad det är för fabrikat på dem, jag tänker inte sälja vävar till er. Titta, de har en fram- och baksida, det är det viktiga. Lite olika färger. De invändiga kan reducera så här, storleksordningen 20-35%. Men om man har extremt spektrala glas i kombination med extremt spektrala vävar så kan man komma ner mot 40, jag har sett exempel på en 50% reduktion. Men då måste man ju precis veta vad man har för glas och för väv så att man vet att de fungerar tillsammans. Och det är inte så lätt, för då måste man mäta upp dem precis i varje våglängd. Men det här får man ju alltid titta på från fall till fall. Vad har vi för glas, vad har vi för solskydd, och se det tillsammans. Och här ser man lite att om man tittar på en fasad så ser man här att solinstrålningen är ungefär lika stor på väster, öster och söder. Momentant. Fast fördelningen är väldigt olika för året. Och om vi tittar på en solkurva för Göteborg så ser vi här att i söder, ja, någonstans 57 grader vinkel mitt i sommaren. Medan en västerfasad kanske bara ligger som mest på 30 grader solhöjd. Och en norrfasad, ja, den har ju inte mycket till sol alls. Och den här otroliga variationen över året. Och det är ju därför man behöver oftast någon typ av individuell eller motoriserad, att de kan förändra egenskaper. Det är svårt att ha en fast skärm som kan hantera den här enorma variationen. Sverige är lite besvärligt på det sättet att vi ligger så långt norrut. Det här är ett projekt i Solna där vi tidigt bara ska se var behöver vi solskydd. Och det här är ju, det är bara att titta på var kommer solen, hur kommer skuggorna över året.
Och då ser man ganska tydligt här det som är gult och rött. Ja, där behöver vi troligtvis solskydd. Och det som är blått, nej, där behöver vi inga solskydd. Och det här, det tar 5 minuter att göra en sån här bild. Det här råkar vara det här SketchUp, det är bara sån här gratis ritprogram som man kan få ut såna här bilder med. Och det här är också användbart när man ska placera solgivare. Var mäter man solen för att styra saker? Då ska man ju placera dem där de är representativa. Ni ser vad man ska sätta solskydd, va? Ja. Ja, just det här. Men det finns mängder av såna här program till alla. Revit har sina, Rhino har sina. Just den här råkar jag ha skrivit, men det finns hur mycket plugin som helst. Jag kan visa en lista sen. Den här har nackdelen att den bara visar skuggning, men om man sedan lägger på solenergi, kilowattimmar, så ser man också energi, men de, utseendemässigt blir de ganska lika. Det är bara att mot norr blir en sån här meningslös. Men, och då ser man ganska tydligt att ja, här, där ska vi ha solskydd. Och det, det här var ett stort högt hus som man var intresserad av att veta hur det påverkade. Färg på solskydd, ja, det måste man ju veta när man ska välja. Därför det påverkar de optiska egenskaperna, speciellt, ni fick ju ett antal prover här, lite olika färger, eller ja, olika nyanser av grått. Men vad man ser här, i och med att man lägger på aluminium så blir färgen inte lika viktig i alla fall. Ljusa vävar släpper in mer ljus, det såg ni förut. Mörka vävar släpper in mindre ljus, men absorberar mer värme. Så det är ju här kombinationen. Ska vi ha solskydd eller bländskydd? Ska man ha ett bländskydd så kanske det är bättre en mörk produkt. Ska man ha ett solskydd så ska man ha en ljus produkt. Är de däremot aluminiumbelagda så har det inte så stor betydelse. Och färgen påverkar inte den här emissiviteten. Det vill säga UV-värdet påverkas inte av färgen. Där är ni fri att välja. Okej, så nu ska ni välja en väv. Ni kanske får ta på en produktkatalog. Och sen så kommer man till det här. Oj, vad mycket skumma siffror. Det finns ett tau, ett rå, ett alfa och lite andra krumelutter. Det är inte så komplicerat. Det handlar om tre saker. Hur mycket reflekteras, hur mycket går rätt igenom, transmitteras och hur mycket absorberas. Absorption på insidan är aldrig bra för det blir varm. Den blir varm och det är obehagligt. På utsidan så har det inte så stor betydelse. Ventileras ändå bort. Transmissionen, då har vi två egenskaper. Vi har det synliga ljuset, det är den övre, och så har vi det totala energin där nere. Den totala energin bryr vi oss inte om, utan det är den översta transmissionen, ljustransmissionen. Det är den som avger om det är ett bra bländskydd. Är den låg ljustransmittans så kan den säkert fungera som bländskydd. Är den hög så fungerar den inte. Men som ni såg förut så kunde man ju simulera det här väldigt väl, hur människor upp lever det här. Men jag ska visa lite nyckeltal också. Reflektion, ja det vill man väl oftast att den ska vara så hög som möjligt, oavsett om den är på insidan eller utsidan. Så här kan det se ut i en produktkatalog, det vill säga det är en förfärlig massa siffror. Vad man ska akta sig för det är att ni aldrig plockar ut G-värdena ur den här tabellen. För ni kommer ihåg att G-värdet var alltid tillsammans med glas. Och vad leverantörerna, även om de sitter här med några stycken av dem, vill åstadkomma, det är att alltid åstadkomma så bra värden som möjligt. Och man har gjort det att man har valt väldigt dåliga glas. Därför är glasen väldigt dåliga så blir solskydden bättre. Men problemet med de här standarddåliga glasen är att de finns ju knappt i Sverige. Det är alltså enkelglas 4 mm. Jag vet inte var man skulle hitta ett enkelglas 4 mm i Sverige. Kanske någon liten stuga någonstans, bortglömd sak. Vilket gör att man får ju så här helt bizarra bra egenskaper på dem. Så att ska ni titta på G-värden så titta alltid tillsammans med glaset. Men däremot ljustransmittansen, den som jag sa, den går alltså utmärkt att plocka här. Håll ordning på många sådana här produkter. De har en fram- och en baksida som man inte blandar ihop dem. Referensvärdena som jag sa är inte lämpliga. Står det något om shading-koefficient så strunta i det. Det är en engelsk term som vi inte använder i Sverige. Blanda inte ihop det med solfaktor. Och sen alltid se dem tillsammans. Här har jag studiet från Draper. Man kan gå ut på deras hemsida och titta på det. Men det här tycker jag är jättespännande. Det här är samma produkt med tre olika färger. Och hur det påverkar utblicken.
nu är det lite dåligt ljus här inne, men ni ser vilken otrolig skillnad det är. Den högra, den vita väven, det är alltså samma transparens, samma produkt fast olika färger. Den högra ser man överhuvudtaget inte ut genom. Och den vänstra ser man ganska bra ut genom. Nu är den här väldigt tät väv dessutom. Så färgen har stor påverkan. Absolut. Och det syns. Men det bästa av G-värdena är det. Så alltså, väljer ni utifrån G-värdet så är den högra absolut den bästa produkten. Men då ser ni inte ut och antagligen ett bländningsproblem. Så ser de alltid tillsammans. Till vår räddning så kommer då de här aluminiserade vävarna som är en fantastiskt spännande produkt. Man kan göra så mycket med dem. Jag hänger upp dem i ishallar för att spara energi. Man har dem över granodlingar. Man kan ha dem till massa spännande saker. Men vad grejen är att fibrerna blir inte särskilt transparenta om man har aluminiserat dem. Det vill säga att färgen blir inte så intressant längre. Man kan ha olika färger utan att det påverkar. De har hög reflektion och dessutom isolerar dem. Mycket bättre än vad vanliga produkter gör. Om man sätter en lampa på utsidan. Vi låtsas att det är solen, det är en lampa. Men i alla fall. Samma väv, den till höger har aluminiumbeläggning. Och ni ser här att i det vänstra fallet så blir alltså fibrerna lysande. Medan till höger så är fibrerna svarta. Men det är samma fiber i båda. Det är bara att man har aluminiumbeläggning på den högra. Så det här är grejen med dem. En av grejerna. Hoppar över det här. Jag har varit med om projekt, tyvärr lite för många projekt, där det har blivit varmare efter man sätter upp solskydd. Och det är ju tråkigt. Vi har haft ett par projekt, visserligen ganska länge sedan nu, där det har blivit så varmt så jag var tvungen att byta alla solskydd. Vi hade ett projekt i Stockholm, jag tror att det var 400 solskydd eller något. De blev för varma. Alltså, vad som händer är att i det här fallet att de absorberar så mycket värme som sen blir via konvektion värmerummet. Så istället för att solen hade bara lyst på golvet. Visst, man har löst bländningsproblemet, men man skapar övertemperaturer istället. Eller så är det så att fysiskt solskyddet blir så varmt så att det inte går att sitta bredvid. Jag mätte upp över 50 grader på solskydd invändiga. Och då blir det plötsligt ett komfortproblem med strålningsutbytet mellan de som sitter i närheten. Så det går. Och det här är ju oftast när hyresgästerna själva får hänga upp vad de vill. Något blommigt elände eller vad som helst. Man vet inte vad som kan hända. Då hade det varit bättre att inte hänga upp något. Lämplig ljustransmittans för utvändiga. Jag skulle säga att man kan använda utvändiga vävar som bländskydd. Men jag rekommenderar det inte. De blir så himla mörka och trista så ingen vill sitta bakom dem. Utan ha en ljustransmittans på någonstans 15-20%. Och sen komplettera istället med ett invändigt. Alltså det är därför vi har fönster. Vi kan ju inte bygga en glasfasad och sen hänga på någonting som man inte ser ut. Det är ju helt vansinnigt. Däremot för invändiga så, ja, Sverige är svårt. Solen står himla lågt. Den står ju alltid lågt åt väster och öster, men även mot söder en stor del av året. Så att oskuggat söder, väster och öster, jag skulle säga någonstans en ljustransmittans på 3%. Kanske 5%, men någonstans där omkring. Norr, ja, där kan vi ha betydligt mer transparenta produkter. Kanske 10%. Är det inne i stadsmiljö och skuggat, ja, då kanske vi kan gå upp till en 5% på väster, öster och söder. Men i den här häraden, jag har varit med om projekt, vi har haft 7% också, men det är ungefär här omkring. Det är inte 15-20%. Man kan göra bort sig fast när man har jättebra G-värden och T-värden. Tack så mycket. Moiré-effekter, jag vet inte hur mycket man funderar på det, men alltså man kan ju få med hjälp av olyckliga produkter, skrintryck och vävar, alltså där mönster möts, så kan man få otroligt flammiga och obehagliga mönster. Något som det är svårt att se innan man faktiskt gör provmontage och testar hur det syns, för det är väldigt vinkelberoende också. Man kan komma ifrån det här är något produkt jag såg på någon mässa. Det vill säga ganska stora vågor som bryter upp. Jag skulle säga att det här är ett jättebra bländskydd, men det är i alla fall en spännande produkt. Vad som händer är att den först går ner och sen vänder den och sen så går den upp. Och sen interfererar vävaren med sig själv. Det här är ett hus. Inte långt härifrån. Vi sitter faktiskt i den. Egenskaperna, bländningen, alla ser bra ut, men man får en ganska stor förvrängning av vyn utåt. Kanske inte så roligt.
går att undvika. Men för övrigt så är det jättefin produkt, bra bländegenskaper. Här är en annan produkt vi har testat där det är ett ganska tydligt mönster i väven. Det syns lite dåligt här på bilden, men vad som händer är att de innanför sitter som ankor. De liksom sitter och guppar med huvudet så här om dagarna. Och det är att blicken fäster sig till det här mönstret. Så vill man kunna titta ut så måste man hela tiden röra på huvudet lite för att inte blicken ska fästa på den. Ser lite lustigt ut. Jag tror att det är ganska obehagligt också. Och jättefina siffror på en sån här väv. Fantastiska, en av de bästa produkter jag har sett numeriskt. Lite kort om styrning. Jätteviktigt. För det är ju här det händer. Om man har motoriserade så är det en jättefråga. Men man måste bestämma sig. Ska det vara motoriserat? Ska det vara automatiskt? Eller både och? För det här påverkar människor otroligt mycket. Rör sig solskyddet bredvid en människa så man märker det. Lite allmänt. Man styr väl på sol, det är väl det vanligaste. Men inte bara sol, för då går de ner väldigt mycket, var exempel på det. Så att ha en kombination av, är det svalt ute, då är ofta solen inte ett större problem. Då behöver man inte köra ner dem lika ofta. Så ta hänsyn till utetemperatur, alternativt årstid. Tänk på vind, fukt, kyla. Jag hade inte varit allt för modig vintertid. Risken är ju att de tar väldigt skada vintertid om de är ner och fryser fast och de tar stryk. Och sen var inte allt för kreativ heller, är väl min erfarenhet. Man kan koppla ihop solskydd med allt möjligt. Man ska nog hålla sig till ganska enkla och stabila lösningar. Man behöver någon form av väderstation på taket. Vi behöver givare. Då är det jag visar lite hur man kunde placera dem. Man måste tänka på genomföringar. Är det nyproduktion så se till att genomföringarna finns från början. Så man slipper hålla på och borra. Och när du sätter det här, vad heter det, vid stenpiren, den nya glashistorien vi har fått i Göteborg. Ganska snygg, va? Eller? Har ni sett alla genomföringarna? Det ser ut som en schweizerost, den stackars kåken. För man hade ju ingenting verkar vara färdigt från början. Och gränsdragningar. Vem gör vad? Det får man ju naturligtvis hålla ordning på. Det är inte alls lätt. Vind är svårt. Det är svårt att ställa krav på vind, så där får man väl vara lite försiktig. Man mäter vanligtvis på 10 meter över mark, men det beror ju också på väldigt lokala. Även om det blåser där uppe så kan det bli vindtunnlar mellan hus och husen påverkar. Så man får vara försiktig med vind. Det där är en distributionskurva över byvindar i Göteborg. Och som man ser så är det över 15 meter per sekund är väldigt sällan. Men man ska inte blanda ihop timmedelvärden och byvärden när man tittar på klimatdata. Det är viktigt. Det är byarna som förstör solskydden ofta. Sen så är styrningen din utseendefråga. Det här är entrén på Chalmers. Det är Chalmers vi pratar om. Det är Göteborgs stolthet. Och det är lite hit och dit. Och ja, det är ju individuellt, antar jag. Jag tycker det är väldigt snyggt när allting ser likadant ut. Det går ner precis samtidigt och det viker. Jag tycker det är så roligt när solskyddet ger sig. Eller så gör man så här. Ja, det är väl en tyck och smak. Det finns för- och nackdelar. Lite allmänt. Ägande är en jätteviktig bit. Framförallt på invändiga produkter. Vanligtvis så ligger det på hyresgästen. Men som ni har sett nu så det har betydelse för byggnaden också. Så red ut ägandet. Och jag hade ju velat lägga så mycket på fastigheten som möjligt. Ska man koppla ihop dem med andra system, belysningsstyrning, värmesystem och annat? Kanske, man kan i alla fall fundera på det. Någonting som hände för ett par år sedan var att man började förbereda för mellanliggande solskydd. Det vill säga att det fanns små hål i glasen som man skulle kunna sätta dit en persien i efterhand. Det var ett miljöbyggnadskrav. Det ledde till kondensproblem. De där hålen var så stora så att det kom in fukt och sen så fick man... Så att det där var ingen höjdare, så att även små detaljer. Bräckagerisk är ett bekymmer. Det är inte ett stort problem som sådant, men håll ordning på garantier vad det gäller glas när man sätter upp solskydd så att de inte spricker eller att inte man förstör garantierna. Utan försök göra det tillsammans med glastillverkaren om det är nyproduktion. Och vad man gör är att man skickar in solskyddet till glastillverkaren och frågar, är det här okej? Och så får man intyg att ja, det är okej. Ni kan sätta upp det här. Det är framförallt mörkläggning som kan göra att det blir väldigt varmt.
Men även att man har täckt en del av glaset så man får väldigt stora temperaturskillnader. Sen finns det här nya spännande grejer. Det finns något som heter GIFT. Det vill säga att man kan koppla ihop styrsystem. Och det börjar komma solskydd framförallt på fastighetssidan. På bomarknaden. Där man kan alltså koppla ihop solskyddet och styra det med vad man vill hemma. Lilla fiffis halsband eller röststyrning av en liten enhet eller precis vad som helst. Jag hade inte gjort det på fastighetssystem, men det ger väldigt spännande saker. Vi har ett par sådana exempel här i huset och ett projekt som vi hoppas vi ska kunna testa det mer. Sen har jag bara påpekat att även för bostäder så har det påverkar naturligtvis energianvändningen. Om människor hänger upp något i efterhand, man vet inte vad, så påverkar ju det energianvändningen framförallt vintertid. Det vill säga man kan ju inte skörda lika mycket sol om det hänger massa produkter framför. Så därför är det viktigt att man på något sätt försöker förutsäga hur mycket kommer bländskydd, solskydd användas och varför. Om det har med insyn till exempel så kommer de ju säkert vara nere stor del av året. Nu kommer jag nästan till det viktigaste, i alla fall för utvändiga. Sätt inte upp ett solskydd utan någon form av service- och underhållsavtal. Jag hade inte gjort det. Jag har sett så eländigt många exempel på där man inte tar hand om sina solskydd och sen så är de slut efter 5 eller 10 år. Så se till att någon tar hand om dem och det brukar inte. Det finns gott om människor som vill göra det, det är ingen fara. Men ha det färdigt från början. Och det är framförallt utvändiga. Och sen injustering. Är det automatiskt så kommer människor vara missnöjda. Punkt slut. Alla kommer klaga. De går ner för mycket, de går ner för lite, de går ner konstigt, man förstår ingenting. Utan det måste på ett antal injusteringar. Så har det första året vid olika årstider. Åka ut, fråga människor vad fungerar inte. Samordna det med de energikrav man har på byggnaden. Vad är det man vill åstadkomma? Är det så att man har satt upp ett solskydd och människor tror att det är ett bländskydd, så måste man ju kommunicera det. Det här är inget bländskydd. Det ska inte ner på våren. Du har en egen produkt här med en liten du kan dra i. Använd den istället. Gör riktiga kravspecifikationer när man handlar upp solskydd. Och vad som är lite besvärligt är att de här GT och U-värdena definieras enligt olika standarder. Solskyddsbranschen brukar använda standard som heter ISO 15099, medan solskyddsbranschen använder en annan. Och glasbranschen använder en annan, vilket gör att man får lite olika värden. Det är så lite så det har oftast ingen betydelse, men det kan vara bra att veta om att får man samma värde från två olika så kan det vara så att de har räknat med olika standarder, vilket skiljer lite grann. Men vettiga kravspecifikationer, framförallt vad det gäller gränsdragning och sånt. Så, jag tänkte visa några exempel. Bra och lite mindre bra exempel. Först vårt eget hus. Vi fick ju solskyddspriset för ett antal år sedan här. Det är en fasadpersien som är ett solskydd. Och sen så har vi invändiga bländskydd. Fungerar. Det är en jättefin produkt, det är vindstabilt. Det var ett tag när vi, framförallt när man vid fönsterputs, när man inte använder dem så inser man hur värdefulla de är. Det blir jättevarmt, framförallt åt väster om de inte är där. Men det har krävt ganska mycket underhåll. Jag har en kollega här som i princip känns som att han arbetar med dem i 5-6 år nu för att få ordning på dem. Och det behövs, därför att de påverkar människor så mycket. Det här är glashuset i Borås. Det här är väl någon Zipscreen. Inifrån och utifrån och inifrån, där ser ni otroliga skillnader. Utifrån så ser man ju ingenting, det är en tät, medan inifrån så ser man ju alldeles utmärkt. Och det är något som man kanske inte tänker på. Ja, ni får åka dit och jag ska säga tyvärr, så huset projekterades ju för en sak och sen så är det väl energirådgivarna som sitter i det nu, va? Eller? Varför är det ingen från Borås här? Nej. Ja, det byggdes alltså som ett café eller projekterades som ett café och sen så blev det arbetsplatser. Och det är klart, det är alltid svårt arbetsplatser i ett helt uppglasat hus. Men jag tycker i alla fall det är väldigt fina solskydd. Johanneberg Science Park fick också solskyddspriset. Det är en fasadpersien där också som dessutom är infärgad. Ni ser det nog knappt, men det är här. Infärgad i guld och i svart för att följa fasaderna.
Inte det här heller, inte ett sol, men det här är ett extremt skrynkligt hus. Så här var ju en stor fråga, var sätter man solgivarna för att få representativa värden? Här är kuggen, det var ett spännande projekt. Där är inte bara, först och främst är det ju det här externa solskyddet som följer solen. Det snurrar ju runt huset på ett dygn så har det snurrat runt, eller ska snurra runt i alla fall. Men under projekteringen så är hela huset anpassat efter solen. Syns lite dåligt, men på den vänstra bilden är det helt uppglasade. Så är det alltså helt symmetriskt. Men sen så tiltade vi huset mot söder så att det skuggar sig självt. Så hela huset är egentligen en solavskärmning, kan man väl se det som. Och sen så har man då kompletterat med den här rörliga solavskärmningen som roterar. Jag ska inte säga att den är perfekt, den kunde ha gjorts bättre, men den är i alla fall väldigt spännande lösning. Sen har man kompletterat med invändiga solskydd också och bländskydd. Ja? Ja, absolut. Det är för att få in ljuset långt. Och där får man prata, vad är ljus och vad är ljus? Enligt svenska byggregler så pratar man bara diffust ljus, dagsljusfaktor. Och då är de inte så himla effektiva. Men däremot om man inkluderar solen, vilket man naturligtvis måste göra även i Göteborg, så är det ganska stor nytta. Det är väldigt dyrt att skära sönder alla glas och göra trianglar av dem. Men det... Ja, vad gör man inte? Där längst upp till höger, den lilla bilden, en liten mock-up. Vi gjorde en liten variant av det här och faktiskt mätte upp det här solskyddet, hur effektivt det var olika tider på året. SCA ligger precis söder om oss, nybyggt. Kanske har tänkt på det, det sitter ju ett antal skärmar runt om, perforerade skärmar, ganska höga saker runt hela huset. Jag skulle säga att det där är inget solskydd. Det är utseende. De påverkar solen, men de är långt ifrån optimerade och speciellt som att de är samma över hela fasaden, även mot norr. Jag tycker att det är lite tråkigt när man väljer en sådan här sak och inte gör någonting av det. Man skulle ju kunnat utforma det här så att det faktiskt gav en god nytta också. Nu ger det en hyfsad nytta. Man får komplettera med invändigt. Om vi tar det här exemplet, Spektrumhuset. Jag kanske har sett det. Det ligger lite söderut. Den här fasaden är optimerad. Den ser lite random och vild ut. Men den här är optimerad utifrån framförallt solavskärmning. Till viss del bländning också. Naturligtvis går den ju inte helt optimerad, för det är ju en balans av arkitektoniskt uttryck och att det ska gå att bygga också. Men det går att göra väldigt spännande fasader som ändå har de egenskaper man vill åt. En fråga. Ja? Hur har du upplevt att sitta inuti det här? Ja, det är ju lite olika verksamhet här. Jag har inte hört hur skolan har det, om den ens är igång än. Jag tror ju att det här, som jag sa, det är optimerat för solskydd. Det behöver ju kompletteras med bländskydd. Jag skulle tro att det här upplevs som ganska oroligt. Det är väldigt stora kontraster. Men det gör det här också. Det här är ju, om man hade haft mer av den här typen. Så att, ja, det är klart att grejen med det här huset är ju att det ska synas utifrån. Annars hade det ju inte sett ut så här. Då hade man haft något mer jämnt. Det här är ett hus i Köpenhamn som jag tycker är väldigt spännande. Det är en perforerad plåt som viker ihop sig som ett dragspel över fasaden. Där är på fabriken där man byggde det. Det är väl av mer karaktär än de här vilda sakerna. Men har man gott om pengar eller entusiasm i alla fall, så går det att göra väldigt spännande produkter som blir någon slags, som både är funktion och uttryck. Om ni vill ha mer information, vi har på plan 4 och 5 här i huset, i alla fall plan 4 mest, en utställning med olika typer av bländskydd framförallt som ni kommer att titta på, hur de kan se ut. Solskyddsförbundet har tagit fram en handbok om solavskärmning, det är bara att kontakta. Finns representerade här idag också. Och sen, om ni vill veta mer så prata med Solskyddsförbundet, alternativt solskyddsentreprenörer. Där finns det väldigt mycket kunskap och erfarenhet, praktiska saker, vad passar. Eller så kan ni höra av er till mig också. Det var väl ungefär det jag tänkte säga. Så frågor och funderingar kring det, ja? Har du någon kort
om det som heter elektrokroma fönster. Ja. Som slags avskärning. Vad vi har sett är... Och vad står tekniken? Ja, det finns ju ett par tre tillverkare. Jag visade ju glaciären i början. Alltså rent, om man tittar på det så är de nästan de, så att de klarar av att fixa bländning också. De har så låg transparens. De har oftast en extrem förvrängning av färg. De är ju väldigt blåa. Så man har extremt blått ljus. Det börjar hända saker där. De är extremt dyra. Än så länge. De har begränsat storlek. Jag tror att det är 1,5 meter breda de kan vara just nu. Det finns ett exempel, jag tror att det är i Nordstan, som, där det inte fungerade som bländskydd. Jag har hört, jag har inte sett på det själv. Så att erfarenheterna är, de finns där, teoretiskt sett så har de goda egenskaper, men de är inte där än som kommersiella produkter. Utan det är mer ett, att man vill ha, att vi har till exempel ett projekt som ligger ute i skärgården, där man absolut inte kan ha utvändigt, för de skulle blåsa bort. Där kan det vara ett exempel. Att man vill ha någonting som sticker ut, att man vill ha helt beröringsfritt. De är lite långsamma också. Det tar ett antal minuter från att de har ställt om sig från det ljusaste till det mörkaste. Vi vet inte hur de kommer bete sig över tid. Kommer de bli flammiga eller något sådant? Några har hållit på ganska länge, men de ska ju hålla kanske 50 år. För de, annars får man byta hela glaset. De har integrerad styr, i alla fall till viss del, vilket är ju spännande. Så man får ju en del på köpet, men det måste man ju ändå ha på något sätt. Vad man brukar göra är att man blandar dem, det vill säga att man har ett elektrokromt glas nederst och sen så har du ett överljus, ett övre glasparti som är ofärgat, så att du blandar ljuset, det blåa och det vita. För annars jobbar man med någonting som har med färg att göra, det vill säga textilier eller tryck, då blir det ju helt vansinnigt. Kläder, allting sånt blir ju helt fel färg på. Men man kan ganska lätt blanda upp ljuset. Så jag skulle säga att jag tror ju att elektrokromaglas kommer vara en produkt om kanske 20 år. Men idag är de det inte. Om 10 år kanske mer. Men vi får se, det är ju tillgång och efterfrågan. De utvecklas ju extremt fort. Det finns ju ett svenskt företag som man börjat sälja nu. De är jättedyra, men de är inte lika missfärgade heller. Men man får lite prata med leverantören och titta på dem. Men som sagt, det bästa exemplet i Göteborg är ju glaciären. Det är ju jättestort. Jag uppfattar det som extremt svarta glas när man åker förbi och tittar utifrån. Inifrån upplevs det inte alls så. Men så är det med många. När man lägger, för att bländskydden jag pratade om sitter ju på insidan. Man tänker inte så mycket på dem. Men lägger man det i glaset så blir det väldigt synligt. Ungefär som ett utvändigt. Men sen finns ju de som reducerade, de har integrerat så man kan generera solel i de icke-synliga våglängderna. Så istället för bara att det reflekteras bort så hälften av energin kan generera solel. Men det är rena experimentella produkter än så länge. Fler frågor? Det var en fråga om sånt som jag inte pratar om. Solfilmer och elektrokroma glas. Nej, men är det något så är det bara att höra av sig. Jag är ju kvar här hela dagen om det är så att ni vill vara kvar en stund. Tack så mycket! Ja, just det. Vi har pratat.